Banverket svarar för Sveriges järnvägsnät och har sitt huvudkontor i Borlänge. Organisationen är uppdelad i 5 banregioner och en produktionsdivision. Banverket är ett brett teknikföretag som arbetar med ban- och brobyggnad, geoteknik, spårteknik, elförsörjning samt signal- och telesystem. Banverket Telenät är en självständig resultatenhet som förvaltar Banverkets landsomfattande nät för telefoni, data och mobilkommunikation, där det fiberoptiska högkapacitetsnätet utgör ryggraden. Det var i slutet av 80-talet som Banverket bestämde sig för att satsa på optotekniken, eftersom kraven på kapacitet och tillgänglighet blev allt högre. Idag är optonätet en mycket viktig del av Banverkets infrastruktur för den egna kommunikationen och för styrningen av signalsystemen i järnvägsnätet. En optokabel ser ut som vilken kabel som helst utanpå. Men inuti är de traditionella kopparledarna utbytta mot optiska fibrer av glas, var och en inte tjockare än ett hårstrå. De elektriska signalerna har ersatts av ljuspulser från infrarött laserljus. Det nya fiberoptiska nätet började installeras 1989. Och tack vare nya material och det faktum att ljus inte påverkas av omgivande elektriska fält har gjort nätet så gott som störningsfritt. Redan idag finns ett rikstäckande nät från norr till söder och utbyggnaden fortsätter. Att lägga optokablar är relativt enkelt. Kabeln plöjs ner i banvallen, ett arbete som går snabbt och ger låga läggningskostnader. Arbetet utförs ofta av entreprenörer tillsammans med personal från Banverket som ansvarar för säkerheten. Varje kabellängd är mellan 4 och 8 km långa och består av mellan 12 och 48 optiska fibrer. Ytterhöljet är gjort av polyeten och kabeln har en beräknad livslängd på cirka 40 år. När kabeln lagts ut sker en skarvning som går till på så sätt att kabeländarna kapas, fibrerna friläggs, tvättas, kapas och svetsas ihop. Det här sker med en helautomatisk utrustning som också kan ge en indikation om skarvens kvalitet. Sen mäts varje fibers dämpning och dokumenteras. Var 100 kilometer krävs också en förstärkarenhet som förstärker och snyggar till signalerna. Banverkets optonät består dels av ett långdistansnät som tappas av på drygt 120 platser i landet och dels ett kortdistansnät för matning till och från långdistansnätet. Kortdistansnätet tappas i sin tur av vid 700 termineringspunkter längs med järnvägsnätet för tågdriftens behov. Överföringskapaciteten på långdistansnätet är idag 10 gigabits per sekund ner till 2 megabits per sekund. Trafik från kortdistansnätet som ska transporteras längre sträckor tappas över till långdistansnätet vid närmsta termineringspunkt. Optonätet styrs och övervakas från teledriftcentralen i Gävle. Det här är Banverkets nätövervakning. Den är bemannad dygnet runt och övervakar aktivt system över hela landet. Och vid fel kallas personal ut för att avhjälpa felet. Man utför även nya uppkopplingar inom några minuter.
Eftersom teledriftcentralen är bemannad dygnet runt, året om, utförs även övervakning av lokala stadsnät i olika former, med larmrapportering till stadsnätets egna tekniker. Enda förutsättningen är en sammankoppling med Banverkets transportnät. I första hand är nätet till för tågdriften. Dessutom används nätet för Banverkets 26 000 egna abonnenter samt för tågtrafikoperatörerna som använder det för telefoni, biljettbokning och dataöverföring. Eftersom Banverket bara använder en del av den totala kapaciteten finns det utrymme även för andra externa operatörer. Idag finns kunder som Tele2, Comviq, Telenordia, Global One, Worldcom, Europolitan med flera. Och det finns även plats för fler. Det finns flera skäl till att använda Banverkets nät. Ett är att optotekniken är helt överlägsen äldre analog teknik. Ett annat att nätet är svåravlyssnat tack vare Banverkets strikta säkerhetspolicy för tillträde till lokaler och bana. Och ett tredje, nätets höga tillgänglighet på grund av automatisk omkoppling vid fel på kablar och utrustning samt Banverkets snabba service. Idag lovar Banverket Telenät en tillgänglighet bättre än 99,99%. Ytterligare skäl att använda Banverket Telenät som leverantör är oberoendet, rikstäckande nät, hög kvalitetsnivå, mycket hög servicenivå, konkurrenskraftiga priser och leveranskvalitet på högsta nivå. Framtiden då? Ja, redan idag finns det kablar mot våra grannländer och ett samarbete med operatörerna i de länderna. Vi erbjuder kapacitet till Köpenhamn via Öresundsbron och till Oslo. Utvecklingen av optotekniken kommer framöver att leda till ökad överföringshastighet, våglängdsmultiplexering som innebär att man kan köra många system på samma fiber och ännu större tillgänglighet. Banverket har också stort intresse av samarbete med lokala energibolag och kommuner som anlägger lokala optonät i städerna. Banverket Telenät har också som mål framöver att ge sina kunder snabbare uppkoppling med leveranstider på 5 minuter.